Står här på Diplom-SMs första dag och halvtid med Svenska Boxningsförbundets Evelina Andersson. Vad tycker du om tävlingen hittills? Jag tycker att den har börjat väldigt bra. Det har varit många roliga matcher och det är många trevliga ledare och det är bra domare. Så jag har goda förhoppningar. Härligt. Rekord-SM får man säga. 160 stycken antalet deltagare. Cirkus 85 matcher. Om ingenting oförväntat händer. Vad tycker du om det? Underbart. Helt enkelt bara underbart. Härligt. Och, för det är ju diplombok som vi pratar om här. Och för en del som kanske inte riktigt vet vad det innebär. Kan du förklara lite kort? Jag skulle nog säga att det är en lättare typ av boxning. Man blir mer bedömd på sin teknik än att man ska slå hårt och knocka varandra. Och många av kidsen som är här idag har ju, en del har gjort väldigt mycket matcher som det här. Vad tror du själv att det gör för deras framtida karriär som matchboxare då när man slår hårt? Jag tror att det kan göra ganska mycket just för att man får en ringvana och man liksom man ska utföra. Men jag tror däremot inte att det är ett måste för att kunna ha en framgångsrik boxningskarriär. Jättebra, tack så mycket Evelina, för att ha ett fortsatt trevligt SM. Tack så mycket.